Förlust här på Hovet mot AIK där du spelade i fjol. Hur var den här matchen? Jag tycker inte exakt vi kommer ut som vi vill att vi ska göra, hårt och med bra fart. Men jag tycker vi har börjat in oss väldigt bra i andra perioden och får puckarna djupt och sätter press på dem. Så de får chippa ut gång på gång. Och på så sätt kommer vi in i matchen väldigt bra i andra perioden. Och sen tar vi en ledning med 3-2. Och efter det så tycker jag att vi kanske ska spela på ledningen när vi är bortaplan mot de som ligger först. Men vi förlorar på misstag idag. Vad tycker du om din egen insats? Helt okej, två perioder. Tredje perioden väldigt dålig. Hur var det att vara tillbaka här på Hovet? Ja, det var en bra känsla. Jag gillar att spela på Hovet och kul att möta AIK, gamla laget. Men det är lite speciellt att möta gamla laget också, kan jag tänka mig. Ja, det är klart det är speciellt. Det är många man känner och så. Jag hade gärna velat vinna idag. Hur bryter vi ihop och kommer igen inför torsdagen nu då? Vi måste ta nästa match och förbereda oss för det. Kan inte gå och grubbla över det här.